Det ställdes en fråga på Twitter om hur ett modernt stridsflygplan skulle klara sig under andra världskriget. Och jag började med att försöka svara på den frågan, men tänkte att när det kommer till vissa av principerna så är det egentligen enklare att bara visa. Jag har här valt att visa med en AJS-37 Viggen. Vilket är attackversionen som uppgraderades i slutet av 90-talet. Och vi kommer bära 6 stycken jaktrobotar. De flesta moderna plan har visserligen en automatkanon. Men eftersom jag försöker visa en poäng här så tycker jag att Viggen är det bästa planet för uppgiften. Framför oss här nu så kommer vi ha ungefär 12 stycken tyska jaktplan av typ Messerschmitt 109. Vilket var ett mycket vanligt tyskt jaktplan under andra världskriget. Så jag tyckte det var ett väldigt bra exempel. De kommer också flyga i en grupp av 12 flygplan. Nu kommer ni tänka här, vem kommer vinna egentligen? När en Viggen eller 12 stycken tyska jaktplan? Ja, det är en rätt öppen fråga faktiskt. Därför att poängen jag försöker göra är att flygplan och teknologi har ändrats en hel del sedan andra världskriget, men också produktionen. Och att vi ska försöka hitta sagda jaktplan nu. Jag har ingen luftradar på den här, vilket till exempel Gripen skulle haft då. Så vi ska helt enkelt bara försöka hitta dem. Möjligt att vi flyger förbi dem. Flygplan från den här eran är också väldigt mycket mindre än moderna jaktplan. De är enklare att tillverka, de finns i större mängder. Så där har vi ett av dem, klockan 12. Klockan 12 högt har vi en spridd formation av vad som ser ut att vara fientliga plan. Vi ska sänka sätet lite. Och sen ska vi också diskutera det faktum att jetflygplan generellt är snabbare. Propellerplan däremot kan oftast svänga mycket mer effektivt än vad ett jetflygplan kan. Vi har hela himlen full av tyska jaktplan. Nu kommer vi in i väldigt hög fart med en lätt stigning. Fienden har inte sett oss. Box 2. Det innebär att vi har avlossat en värmesökande robot. Och vi har därmed skjutit ner en jävla nazist. Mycket bra, tänker man. Viggen är ju uppenbarligen ett mycket bra plan för att skjuta ner nazister med. Och då så svänger vi vidare här. Nu så kan vi egentligen inte använda robotarna på samma sätt. Fienden har sett oss och kommer nu inflygandes från i princip alla håll. Så nu måste vi försöka få ny eldvinkel och det bästa sättet att göra det här på, det är en taktik som kallas zoom and boom. Den här taktiken uppkom under första världskriget och används egentligen fram till dess att radarstyrda robotar började göra sitt intåg. Och den handlar om att man stiger relativt högt för att därmed ha ett höjdövertag mot fienden. Sen så tittar man ner mot fienden, kommer gärna ut ur solen. Nu kommer inte vi göra det. Jo, det kommer vi faktiskt. Vi har faktiskt solen i bakom oss där. Så sen ska man bara få syn på fienden igen. Full gas. Egentligen overkill att göra det här med full gas. Faktum är att när den gjordes under andra världskriget brukade man inte ha så mycket gas alls. Därför att ett av problemen med att flyga det snabbare planet mot mer manöverdugliga flygplan är fartöverskottet. Man hamnar i ett enormt fartöverskott. Och det var ungefär så här som strider mellan, eller inte så här, men strider mellan Messerschmitt och Spitfire såg oftast ut på det här sättet. Messerschmitt-planen försökte stiga högt
och använda zoom and boom attacker, för det var det de var bra på med två automatkanoner och stark motor. De var bra på det helt enkelt. Zoom and boom var kärnan i tysk jakttaktik mycket länge. Men den är också krävande. Och som ni ser, vi har helt tappat bort de tyska jaktplanen. Så där har vi dessutom ytterligare en aspekt. Att så fort de ser en överlägsen motståndare, ja, men då sticker de. Och samtidigt är det också så att den fart vi håller kan de helt enkelt inte matcha. Men den absoluta grunden i min argumentation till varför ett ensamt stridsflygplan under andra världskriget antagligen inte skulle vara så effektivt, även om man hade nödvändig infrastruktur, det är att flygplanet kommer förr eller senare stå på marken under tillräckligt lång tid för, som det tar att gå ut. Det är en sanning. Och det gäller även om du håller planet på hemmaplan, så att säga. Att du, för alltså, om du skickar in planet över fiendens land, ja, men då kan planet störta, det kan få en fel, det kan skjutas ner, därför att luftvärn kommer fortfarande vara farligt. Jag menar, vi har 40 mm luftvärnskanon som görs av Bofors. Användes första gången under andra världskriget. Vi använder den än idag med zonrör. Och zonrör innebär att istället för att ställa in höjden på luftvärnsgranaterna så exploderar då, och exploderar granaten då den känner av någonting. Så jag skulle inte säga att den här argumentationen är Att det hela grejen är så uppenbar som man först skulle kunna tro. För alltså, just nu har vi problem att hitta fienden. Fienden kan ha stuckit ner på markhöjd eller vad fan som helst. Och visst, ett modernt jaktplan har visserligen en radar som skulle kunna hitta dem. Men om du dras ner för långt ner på markhöjd, ja men vad, då blir du sårbar också. För att om du går ner på lägsta höjd och sen dessutom ska sakta ner ditt plan så att du kan komma in för ett robotskott mot ett fientligt flygplan. Så ett mot ett, det moderna planet vinner. Men herregud, B-109 byggdes i vadå 6000 exemplar. Viggen byggdes kanske 500. Det är där man behöver se hela argumentationen för huruvida ett modernt jaktplan skulle, vad det skulle ha för effekt under andra världskriget. Samma sak med sådana saker som att ha ett modernt krigsfartyg eller något sånt. För det finns en japansk manga eller något sånt som handlar om ett fartyg som återvänder precis innan slaget vid Midway. Och där har du så att visst, det där fartyget kan nog sänka en hel del med sina kryssningsrobotar, men vad händer då kryssningsrobotarna tar slut? Så fort de där kryssningsrobotarna är slut, då kommer det ett slagskepp och säger: hejsan, jag är ett slagskepp, du har inte en chans, därför att dina kanoner är inte ens i närheten så bra som mina. Så underskatta inte hur effektiv teknologi kunde vara under andra världskriget, eller snarare överskatta inte det teknologiska övertag ni tror finns. Och framförallt kvantitet har en kvalitet i sig självt.